Ja, det var verkligen värt det. Man satt där på toppen och kände den här känslan. Tittade ut över Sverige och kände att bara, men vi gjorde det. Aron Andersson var den första personen någonsin att bestiga Kebnekaise som rullstolsburen. Något han själv säger var ett sätt att testa sina egna gränser. Det hela började med att jag satt och fikade med äventyraren Johan Ernst Nilsson och vi pratade om att men hur jag skulle kunna pusha mina gränser ännu mer och hitta på något verkligen häftigt projekt som vi skulle kunna göra tillsammans. Och då började jag fundera med Kebnekaise, undrar om jag skulle kunna klara av det. Så Johan sa så här, jo, men det kan du klara av. Jag gillar att utmana mig själv och pusha mina gränser. Och när jag kom upp dit, till toppen av Kebnekaise, så kände jag att wow, nu har jag verkligen utmanat mig själv och pushat gränserna nästan så långt det går. Och att sitta där och ha den känslan i kroppen och veta att men jag klarar mycket mer än vad jag tror jag klarar. Det är en känsla som jag kommer ha med mig allt jag gör i livet nu. Hoppande på kryckor, åkande i rullstol, krypande och kravlande tog sig Aron helt för egen maskin upp till den 2104 meter höga toppen. En resa som tog honom 28 timmar. Det var väldigt så här jobbigt stora delar och ibland var det så att man nästan ville ge upp men ändå inte ville fortsätta kämpa. Och många gånger sa jag att det här är häftigt, det är bra, men jag kommer aldrig komma tillbaka. Jag ska aldrig hit igen. Liksom det är trött på de här stenarna och sånt. Men när man väl kom upp dit så var det värt det på något sätt. Men Arons ambitionsmål stannar inte vid bergsbestigningar. Alla frågan om vad nästa utmaning är för någonting. Och jag är ju friidrottare eller idrottare och föreläsare. Så jag har ju två utmaningar i mitt liv nu. Att föreläsa mer och inspirera så många människor jag kan med mina föreläsningar. Men även att fortsätta satsa på idrotten och ta den här medaljen jag vill ta så länge i Paralympics. Så det är mina stora mål inför hösten. Så, nu ska vi bara ner.